Nu ska vi ta en liten sommartur till Lausholma på Gotland från Eskalhem. Henrik, det här är till dig. Här går det inte att åka, eller jo. Ska vi åka här då kanske? Oh, wow, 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 det var mjukt. Ah.
Ingvar gå och lägga sig. Hasse Andersson. Det är vi bra. Kom nu där, mejsa upp i himlen. Det är riktigt väl. Oh.
Så jag har fått vända hojen för att det blir tätare och tätare. Och spåret blir bara djupare och djupare. Men då åker vi då. Hej då. Jag är lite törstig av det här, den här övningen.